Berusad av sin upptäckt travade han på vid Oskars sida. Han kände sig redan som en luffare. Han såg sin omvärld med en luffares ögon. Han såg vägen som buktade sig så mjukt genom landskapet och lockade med nya hemligheter bakom varje krök. Han såg de gröna hagarna där fredliga kor idisslade i morgonsolen. De röda bondstugorna där nymornade pigor skurade mjölkkärl utanför knuten och drängarna pumpade vatten i hoar åt hästarna. Ungar sköt i stugorna, bandhundar hängde skällande i sina koppel och in i fähusen romade ensamma kalvkor efter friheten i beteshagen. Han såg och hörde allt så som en luffare ser och hör. Bredvid honom marscherade Oskar och trallade muntert för sig själv. Rätt som det var vi kan av från vägen och stannade i en solig glänta mellan några höga enbuskar. Här kan du knyta dig, sa Oskar. Här är lä och sol och ingen käft kan se dig från vägen. Rasmus gäspade, men en orolig tanke fick honom att komma av sig mitt i gäspningen. Oskar, det är väl säkert att du inte går ifrån mig när jag sover? Oskar skakade på huvudet. Sov du, sa han bara. Rasmus kastade sig ner på marken. Han la sig på magen och borrade in näsan i en armväcket. Solen värmde så skönt. Han kände sig så dåsig. Halvt i sömn märkte han att Oskar bredde sin kavaj över honom. Nu frös han inte längre. Han låg på en matta av backtimjan och han kände den goda kryddlukten i näsan. Enbuskarna luktade också så gott när solen sken på dem. Det luktade sommar. Ja, så länge han levde skulle doften av backtimjan och solvärmt enris för Rasmus betyda sommar och vandring på vägarna. En humla kom surrande över hans huvud och han öppnade med möda ena ögat för att titta på henne. Och då såg han Oskar sitta där och tugga på ett grästrå. Sedan somnade han. Snälla men hon har väl inte lite mat åt mig och min luffarkompis. Oskar stod i köksdörren och bugade sig artigt med kepsmässan i hand. Är Paradis-Oskar ut och går igen? sa bondhustrun ogillande. Han fick ju en hel köttfärs av mig för lite sen. Kan väl hända, sa Oskar, men den överlevde jag konstigt nog. Rasmus flinade tyst och bondhustrun tittade ogillande på honom också. Vad är det för en pojkvasker han har lagt sig till med? Åh, det är ett stackars hedna barn som jag har tagit hand om, sa Oskar allvarsamt. Vi är ute och letar efter ett kristet hem åt honom. Frun behöver väl inte en liten rask hedning i huset? Hedning kan han vara själv. Bondhustrun gick våldsamt lös på köksbordet med disktrasan och sopade bort brödkanter, potatisskal och utspilld mjölk. Varje bit av henne tyckte illa om luffare det syntes och Rasmus önskade nästan att de skulle vända och gå igen. Men detta var det första bondkök han hade varit inne i och han måste passa på att se hur det var. Det luktade inte som i köket på Västerhaga, inte alls lika gott. Här luktade det skulor från svinhinkarna borta vid diskbänken och sura skurtrasor och något mer, en sorts konstig stuglukt som han aldrig hade känt för. Det var då för väl att de inte ville ha honom i den här gården för han skulle inte ha velat stanna där. De hade ungar ändå utan honom. En hel rad bleka och feta barn som stod moltysta och stirrade på honom. Det var väl för att Oskar hade sagt att han var en hedning. Om han kryver lite ve åt mig så ska ni få mat sen, sa bondhustrun motvilligt. Oskar la huvudet på sned och såg bevekande på henne. Måste jag hugga ve? Kan jag inte få spela en liten trudelutt istället? Tack, jag klarar mig bra utan någon trudelutt, försäkrade bondhustrun, men hon ljusnade en liten aning i synen. Oskar drog en tung suck. ja jaha, sa han och nickade sorgset. huggning tänk vad man kan råka ut för, bäst man går där och inget ont anar. Kunde man få se på matsedeln först? Ut i V-bon med sig och tramsa inte, sa bondhustrun, men hon såg inte alls arg ut längre. Oskar och Rasmus kom skyndsamt på dörren. Hur ska vi veta vad vebon är, undrade Rasmus. Håhå, oh, den kan jag treva mig fram till i mörker om, säger så, så Oskar. Det känns liksom någonting olustigt i kroppen när jag kommer i närheten av en webbon. och då säger jag till mig själv, där har vi den. Och du kan slå dig i backen på att där har vi den också. Jag har sett det mesta inom Formel 1, jag slutar aldrig att förvånas. För varje ny säsong är ett nytt kapitel. Han gick in i ett skjul och det var mycket riktigt webbon. Han tog yxan som satt i huggkubben och började klyva. Fort och skickligt delade han de stora famnvedsklossarna och vedträna yrd i luften. Rasmus lastade dem undan för undan i en kärra som tydligen användes när man körde in ved. Vad du hugger bra, sa Rasmus. Men du är bestämt en riktig latoxe, Oskar. Oskar nickade instämmande. Ja, när det gäller arbete är jag nöjd med lite. Är det aldrig någon som har velat ge dig ett riktigt ordentligt jobb? Jo, det har hänt, men i stort sett brukar folk vara snälla mot mig, sa Oskar. Han fortsatte fundersamt. Det är så här, förstår du. Ibland vill jag arbeta och då vill jag arbeta så rent okristligt. Och ibland vill jag inte arbeta alls. Men folk har för sig att man måste arbeta jämt och det kan jag inte få i min arma skalle. Nej, det kunde inte jag heller få i min arma skalle när jag var på Västerhaga, medgav Rasmus. Käran var full nu och Oskar slutade hugga. Han hade ställt ifrån sig ryggsäcken borta vid vedboddörren och ur dess djup palade han fram ett litet handklaver som låg väl insvept i ett stycke röd filt. Nu ska vi ta oss en trudelutt, sen får bondkärringen säga vad hon vill. Han trevade lite över tangenterna och det kom ett par suckande toner. Men så klämde han i för fullt, och vebon fylldes av den härligaste sång och musik som Rasmus hade hört i sitt liv. Hennes hår är så svart som de svarta stönätra. Är det underligt då oh, att jag längter efter det? Oskar och det jagade rysningar av välbehag genom Rasmus. Detta var någonting vida bättre än när fröken hög spelade ur Sions toner på orgeln där hemma. Rasmus satte sig till rätta på huggkubben och njöt tyst och innerligt. De bleka ungarna dyck upp utanför men stannade på behörigt avstånd, stod där bara tysta och stirrade och hörde på. Bon hade gjort sig ärende till rabarberlandet strax in till Hon bröt av rabarberskälkar med en energi som om hon varken hörde eller såg. Men när Oskar slutade sjunga kom hon fram och sa nästan vänligt. Ni kan gå in och äta nu. Stekt sill och varma potäter, det var då riktigt mors bästa mat. Oskar slog sig belåtet på knäna när den satt vid köksbordet. Rasmus höll med honom. Han hade inte ätit lagad mat sedan han lämnade Västerhaga och doften av sill och lök fick honom att vädra med näsan. Bondhustrun lär frikostigt för honom fem stora potatisar och nästan en hel sill och han började tycka riktigt bra om henne. Fast hon tittade så forskande på honom medan han åt och till sist sa hon. Den där är då för liten att gå på luffen vet han, Oskar. Oskar tuggade och hade munnen så full att han knappt kunde svara. Jag visste han, men, men det ska inte räcka så länge heller. Det där jag sa förut, det var bara skoj. Pojken är på väg till sin far och mor. Men det var ju sant, tänkte Rasmus. Så fort han hittade någon som ville ha honom så skulle han ju inte gå på luffen mer. Men det var ingen bröska. Nu var det ingen bråska att hitta en mor och far. Han ville se sig om först och det var så trivsamt att gå på luffen med Oskar, för inget i världen ville än skiljas från honom än. Men Oskar, han tyckte kan hända att det var besvärligt att ha honom med sig. Oskar ville kanske hitta några föräldrar åt honom så fort det bara gick. Han frågade honom om det när de kom ut på vägen. Vill du bli av med mig Oskar? Oskar hade redan fallit in i marschlunken. När jag vill bli av med dig så ska jag nog säga till, sa han. Riktigt lugnande var inte detta svar. Tänk om Oskar sa till innan Rasmus hade hittat sitt nya hem. Vad i all världen skulle han göra då? En enda natt hade han prövat vad det ville säga att vara ensam och det var inget som han ville vara med om igen. Han kastade en skygg blick på Oskar. Åh, oh, han skulle vara så snäll. Han, han skulle riktigt akta sig för att vara till besvär om Oskar bara inte ville tröttna på honom. Oskar, min tröja kan jag bära själv, sa han ivrigt. Men Oskar tyckte inte det var något bra förslag. Vad skulle det tjäna till när jag har den i ryggsäcken? Den gör varken till eller ifrån. Oskar lunkade på och Rasmus tog ut stegen där värsta han kunde för att inte bli efter. Vill du att jag ska hålla dig i handen Oskar? Frågade han anfått när han inte orkade längre. Då stannade Oskar och såg begravningen